riktigt vass hela tiden så måste man underhålla den med ett bryne. Och då tar man alltså den sista lilla fina äggen här och bryner på och gör vassare. Principen är att man håller brynet så här. Man greppar om lillfingret och hela så man håller ett fast tag om brynet. Viker in tummen så det håller så här. Så du får så lång yta att bryna på som möjligt och har ett fast grepp kring brynet. Brynet måste följa på undersidan av lien här. Precis själva plåten här. Och du följer med brynet, för brynet är lite runt så man följer med så här. Och sen bryner man på andra sidan och då kan man lägga brynet emot den här lilla plåten som finns där uppe, kanten. Lägg brynet emot och dra neråt. Följ med brynets rundning, dra neråt. När man avslutar med bryningen så är det viktigt att nästan överdriva den här rundningen lite. Åt båda hållen. För om man gör så här, då får man en för brant bryning här. Och då blir det en för brant ägg och du får fort gå och knacka igen. Man kan höra också om man ligger lagom faktiskt. Nu bryner vi. Hör man att man ligger emot spetskanten. Och nu, hör ni hur det skrapar? Aj, för brant. Blir förvisso vasst första gången, men man äter ner äggen alldeles för fort om man gör så här. På den här sidan så kan man se ganska tydligt om man har brynt för brant, om det finns om det blir som en fas efter ett tag, då vet man att då får man lägga sig i en mjukare vinkel. Så här, på den här sidan ska man verkligen kunna följa liens egen rundning ända ut till kanten. Medan det på den här sidan, där kommer det bli som en naturlig liten fas. Så man har knackfasen här och sen blir det som en liten brynfas här. Om man tittar runt på YouTube och på olika folk som bryner så finns det väldigt många olika stilar. Var och en tenderar att uppfinna sin egen stil. Jag ska här visa två. Vi börjar med den enklaste som jag föredrar att lära ut. Ställ lien framför dig och låt den falla ner. Kryp fram med handen så här. Prova igen så den faller naturligt ner. Kryp fram med handen. Du ska inte alltså hålla den snett så du behöver anstränga dig, utan den ska falla. Och då kan du börja bryna här. Ett drag. Ni ser jag håller ungefär 90 grader här emot. Brynet mot äggen. Inte så eller så. För håller jag så här så kommer jag för nära med handen där och kan inte utnyttja brynets fulla längd. Och jag bryner hela vägen ner och så går jag ungefär kanske 5 eller 10 cm framåt varje gång. Och fördelen med att bryna nära handen, det är att man hela tiden kan hålla mottryck med den andra handen. Om jag bryner här ute, långt från min andra hand och vill trycka på lite så finns det ingenting som håller emot på andra sidan. Vi gör det igen. Kryp med handen. Och när man bryner på baksidan här kan man nästan börja här inne bakom tummen. Vasst. Bryna kan man såklart göra olika ofta. Ibland behöver man göra det varje minut, känns det som, om det till exempel är myrbon som man kör igenom eller lite jord och sådär. Ibland kan det gå 5 minuter innan man behöver bryna. Men äggen är inte svårare att förstå sig på än att du kan se vad som händer och känna vad som händer.
Titta noga vad som har hänt här. Är du framme? Känns det lagom vinklar? Är det några stenskador? Om du till exempel får en stenskada så här. Ska vi försöka illustrera det. Så här kan det hända med äggen. Då känner man det ofta med det här fingret på den sidan. Att det är en kant. Då kan man försöka att bryta upp kanten lite grann för att spara äggen. Jag håller mottryck med tummen. Och kör med hörnet av brynet. Och viker upp kanten. Se nu kanten kommer upp här. På det sättet slipper jag bryna bort hela kanten, utan jag viker faktiskt upp den. Så, och så avslutar man med att bryna lite här. Och man bryner egentligen bara en gång. Från basen och till toppen. Och på en kort lie som den här som är 65 cm kan man tänka att man ska bryna kanske 5 eller runt 10 drag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det räcker. En annan metod att bryna på som är lite lurigare att lära sig och större risk att skada sig också. Men som går lite fortare när man väl verkligen kan den. Det är att sätta ner den ordentligt i marken där bak. Hitta ett stöd här mot höften, stjärten. Bryna någonstans. Man bryner alltid i armbågshöjd. Det är lite klassiskt faktiskt. Så är det även på den andra metoden och nästan vilken annan metod som helst. Man jobbar alltid bäst i sin egen armbågshöjd. Jag gör det snabbt en gång. Så här är alltså med armen som håller ner. Den här handen är fri och agerar mothåll hela tiden och byter plats. Så här måste man synka båda händerna, det är därför det är så himla svårt att lära sig. Och precis i början här så får man och på slutet går ju spetsen upp här så att jag fortfarande jobbar i min armbågshöjd. Det farliga med den här det är om inte lien är fast förankrad där bak utan att den halkar ner så här. Det går att göra lite misstag när man bryner. En vanlig grej är att man är lite för försiktig här i den här vinkeln så att man inte riktigt kommer fram och bryner på äggen. Utan alltid bara bryner på undersidan. Det man känner då direkt är att det bildas som en liten roägg här uppe. Så om man drar sakta med handen så här så känner man hur det skrapar emot här. Då vet man att man har bara brynt på den här sidan och missat att bryna på den. Då får man se till att komma ner och lien kommer snabbt bli vass igen. Men det kanske allra vanligaste det är att man ibland råkar slinta och ha lite för brant så här. Eller att man glömmer av sig och avslutar på det här sättet. Och då får man snabbt gå tillbaka och knacka. Och det är inte värre än så. Man går tillbaka och knackar. Brynet ligger hela tiden i brynkoppen som man har med sig. Det är en smaksak om man vill ha den på höger eller vänster sida. Men har den gärna i ett bra bälte. Och i brynkoppen finns det vatten som behövs till brynet. Det som är lite, när man väl hittar precis rätta vinklar och får in det så är det ibland lite svårt att veta precis hur mycket man ska trycka. Och när det är en nyknackad ägg och allting är jättebra då räcker det ju verkligen med att vara jättelätt på handen så här. Men om äggen har varit med ett tag, ja då kan man trycka till lite mer. Och hur många kilo det trycket verkligen är på, det är ju svårt att säga. Men ja, känn att man tar i lite i alla fall så här. Man verkligen blir mothåll på den här handen. Så nu tar jag i mycket, då låter det så här. Och om jag bara tar i väldigt lätt så och det finns ett par olika typer av brynen också för att komplicera det hela. Det är det här som är ett finare bryne som gör äggen lite vassare kan man säga. Och det här som är ett lite grövre bryne som river lite mera. Om man bara vill ha ett bryne så rekommenderar jag faktiskt att köpa det grövre.
Det är också lite billigare. Och då kan man lära sig att antingen vara väldigt lätt på hand eller ta i lite mer när det behövs med det. Annars om man köper 2 så är det faktiskt rätt skönt att ha 2 brynen med sig hela tiden. Så man slipper välja. Vi jobbar väldigt mycket så nu att man kör de flesta bryningarna med det fina. Och när man känner att det inte räcker till, att det inte blir vasst och man vill riva till lite, ja då kör man en gång med lite grövre. Hur märker du då om det har blivit vasst? Jag föredrar att kontrollera bara genom att trumma med naglarna lite lätt över äggen så här. Och är det riktigt vasst då ska det kännas som att naglarna nästan klistrar fast vid äggen. Du kan också ta tummen och dra lite lätt längs med. Och då ska du känna hur det verkligen frasar i tummen. Och tänk nu på att den här sista yttersta millimetern på äggen, det är det absolut viktigaste som du har när du jobbar. Umgås med den, var noggrann, titta noga vad som händer när du bryner och knackar. Och glöm inte, du kan inte bryna för ofta. Det är väldigt lätt att gå för länge. Ta gärna en klocka med dig och ställ en tid på var 3:e minut så den verkligen piper när det är dags att bryna. Det är mina bästa tips.